Visst gör han det. Och man kan ju förstå att det här var en häst du såg fram emot att köra. Infriade han dina förväntningar? Ja, det är klart. Kanske inte hade förväntningar att han skulle vinna så lätt på. Jag såg det stod 12 igen på tavlan. Men det var ju en väldigt, vad ska man säga, trevlig bekantskap om man säger så. Vad var det du fastnade för? Ja, men det var ju en härligt driv igen. Framförallt, han har ju otroligt mycket mark. Det gick ju väldigt lätt för honom. Sen var det ju bra. Men det var liksom bra tryck igen, lagom tryck igen också, om man säger så, att han gjorde det väldigt enkelt. Märkte man av på något vis att han har varit ifrån väldigt länge? Nej, verkligen inte. Det är väl förberett. Vad kan man tänka om en sån här häst framöver? Det är en brorsa till Melby Free. Ja, han är, men han har ju, som det kändes idag i alla fall, så har han ju mycket pengar att tjäna. Det tror jag säkert de tror från stallet också. Grattis. Tack så då. Magnus Ljuse och Timo Nurmos Melby Imperial vinner lopp 7.